om den för skarp sväng så åker de av, vilket betyder att de har gått, de åker för fort. Oh fuck. Oh shit. Oh jävlar! What the fuck? Oh my god. Jag måste ta kort på det här. Vänta, vad? Han gick typ... Han gick upp... Han gick upp... Han gick upp och upp en turn. Gråter den så långt? Fuck. Jag ger om det igen då. Jag måste typ... Oh fuck. Okej. Nej. Den åker till för evigt. Fortsätt typ 16 går i för face när... Grundskolan. 18. I slutet av serien är hon 18. Nej, hon är 16. Hon är 16 i början. Ja. Hon försöker ju för fan lära sig att köra bil och det är ju 16 års. Tastsvän. Säger du att jag inte skulle, ni inte skulle knulla Kim Possible när hon är 13? Ni skulle kunna göra sånt argument. Alltså GP, jag hade faktiskt knullat din hund om jag var där. Och den är ju bra mycket yngre än 13. Åh, oh, hur jävla nyss. Du borde börja ner i skolan. Va? Robin, mår du bra? Vadå? Just your thoughts, man. Vad sa jag? So dark. Vad sa jag då? Ja, vi borde bränna ner i skolan. Jag är tillbaka. Jag har lunnit här en dag av drycken. Hallå? Hahaha! Vadå? Robin kom legit, och så sa han Ludden där, då går jag och dricker. Legit en millisekund senare sa han hallå? Det är därför jag ska. För Robin så det, han tar sig headsetet så sa du hej. Yes. Kolla med det här vapnet. What the fuck. Wow! Ah, vad coolt! Lute för inga legendaries. Jag öppnar den här kistan nu, fuck you. Åh, vi lär det! Yes! Du, jag är legit jävligt. Fucking Moxie, 22,000 dollar för ett vapen. Moxie took all my money. That dumb bitch only gave me a gun. Oh. Oh, nej, det är en... Oh. Vadå? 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 Jag är in i pallen! Boy! Hej, Ludde! Hej då! Hej då! Kör exakt samma start igen! Fuck, jag har ingen boost. Nej. Åh! Vilken räddning där. Fint där, Robin. Kom igen! Yes! Fuck you! Ja, fan vad det känns bra att knulla några f***rar. Det borde finnas ett lag på att tjejer måste träna. Det måste se ju. Hej, Robin. Robin. Vad har han för tjocka tjej? Ja, vi finns ingen anledning. Vem gillar många spräckor? True. Varför känner jag igen hon där? För att hon är ser som minderårig. Okay. Det är jäkligt. Hon ser ut att vara typ 15. Fast det är inte fel att ligga, men... Okej! Robin, klipp in Robin. Oh my god. Nej, för de odlar inte ris i USA. Och den flickan, och hon var fett ful. Det säger jag även här, det får jag gärna. That's a joke, man. I'm sorry. Jesus. Oh, no. Oh. Well, that's the